Övning i jämvikt. Här var det jag sa i videon om jämvikt att vi måste räkna obekanta när vi sätter ut. Så man vill ju sätta ut fx och fy här, för det finns en y-komponent hos r, det finns en x-komponent hos både r och p. Men vad händer om vi bara struntar i fx? Det verkar ju enklare då. Det ser ut som det skulle kunna gå, för vi har ju en y här och vi har x här. Men det funkar inte, så vi provar. Vad händer? Här är måtten. Vad är P och vad är kraften mot pinleden vi ser? Titta på det här, försök lösa ut, skriv upp jämviktsekvationerna. Det vill säga kraften i X-led, kraften i Y-led. Ta inte med någon Fx. Vad händer om man inte sett ut den? Det blir en motsägelse. Men vad betyder det om vi räknar ut P till exempel? Vi skulle räkna ut P, då får man P 87 kN. Sen får man P 63 kN. Det här är inte någon slags approximation att ja, det här är ungefär lika med det här, utan det här är verkligen en motsägelse. Vi får två olika svar för samma kraft, och det är det som betyder en motsägelse. Sen tar vi två stycken konkreta exempel i boken. Först har vi en konsolbalk, cantilever på engelska. Det här kan vara till exempel en konsolbalks liknande balkong. Så finns det något som heter cantilever även i atomkraftsmikroskop. Så även för oss som är intresserade av mikroskopisk fysik tycker sånt här är väldigt viktigt. Inte bara de som bygger balkonger. Så nu frågan, hur gör du friläggning av det här? Frilägg konsolbalken. Ja, det blir så här. Nu provar jag ett fackverk. Ett fackverk är ett gäng triangulära enheter som är ihopkopplade i leder. Så det är leder som kan röra på sig. Tänk dig gångjärn här i punkterna. Så sitter den fast på marken på något sätt, så det är pinled här och gungstöd här. Tänk nu på kraft och motkraft. Särskilt vid de här lederna. Så försök frilägg hela det här fackverket. Bara snabbt, om ni inte vet vad ett fackverk är. Det är till exempel sånt som används i byggteknik. Man använder ofta triangelstrukturer för att göra någonting stabilt. Då kan man tycka att det här verkar konstigt. Här får de ju röra sig, men här sitter de ju fast. Men ofta så betyder så är tanken här bara att de kanske inte är helt lösa här. Men det är mycket mer stabilitet i själva leden än i gångjärnen så att säga. Så vi drar där. Frilägg det här. Ja, det är inga moment vid friktionsfria pinleden. Och det är inga moment vid friktionsfritt gungstöd. Jag sa inte friktionsfritt, men man brukar anta det om man inte vet någonting annat. Så det här var en friläggning av hela fackverket. Notera att de inre krafterna här, kraften till exempel på den här fram och tillbaka som skulle ha varit här, jag har inte ritat någonting där, tack vare Newton 3. Alla krafter och motkrafter i den här punkten måste ta ut varandra internt. Så när vi ritar själva den här som en stor klump, och så ritar de yttre krafterna här. Inga interna krafter behövs i friläggningen.